För några år sedan så skrev vi en rapport på Telenor med rubriken Det saknade kapitlet i infrastrukturpropositionen. Det har hänt rätt mycket sedan dess. Vi har väl kommit halvvägs, men det är nu det börjar. Vi har en bra utbyggnad till flerfamiljsbostäder i Sverige. Jag skulle också vilja påstå att vi har en förhållandevis god utbyggnad i glesbygd. Tack vare bredbandsstöd, tack vare engagemang från länsstyrelser, från kommuner och framförallt från de som bor i glesbygd. Och jag tror att vi kommer att behöva börja prata om den faktiska utmaningen, och det är villamarknaden. Det är i små städer, det är medelstora städer, det är förorter till de riktigt stora städerna. Och istället för att prata om demografisk glesbygd, och det här är politiskt inkorrekt då, men jag tror vi kommer att ha en digital glesbygd framför oss där det finns väldigt många bland våra villägare som kommer att få leva med ett kopparnät som inte är tillräckligt för de tjänster som både villägaren och samhället vill se. Tre anledningar till det här då. Både samhället och villägaren inser inte värdet idag av de här tjänsterna. Vi bygger inte så mycket. Men många bygger och tycker att det är dyrt att anlägga. Och det är ett tämligen svagt tjänstutbud. Och naturligtvis så hänger alla de här tre delarna samman. Jag kommer tillbaka till det när vi pratar lösning också. I Bredbandsforum, där jag är en representant, så har vi gjort en förstudie. Och det finns ungefär 200 000 villor idag som har tillgång. Det finns 2 miljoner villor i Sverige, alltså 10% har tillgång till fiber. Vi har haft en historisk byggnadstakt nu på ungefär 30 000 villor per år de senaste åren. Håller vi den takten så tar det 50 år och når 90% om fiber är den enda teknologin. Dubblar vi takten så når vi 75% 2020. Går vi upp på den takt som krävs, då är det 110 000 villor som ska byggas. Och vi fick ett räkningsexempel här, det var 12 miljarder i Skåne som är demografiskt väldigt tätt. Så det är den utmaningen som vi har, och det enkla är gjort, det håller helt med Telia i det fallet. Det är nu det börjar, det är nu det är svårt. Så vad gör vi då för att nå 90%? Sen tycker jag den ambitionen är alldeles för lågt satt. Det är bara en fråga om vilket år vi uppnår det. Första området. Stimulera, och jag tror att den här typen av dagar är otroligt viktiga för det. För det handlar om stimulans från det offentliga. Och för att det offentliga ska förstå värdet i det här så måste man diskutera värdet. Och villägarna måste också förstå värdet. Att vi inom en inte alltför avlägsen framtid kommer att ha en betydligt äldre befolkning som behöver vård på distans, det vet vi. Vi vet också att våra barn har bärbara datorer. Paddor förväntas göra sina läxor hemifrån. Ska svenska studenter få den absolut bästa utbildningen så kommer det ske på högskolor internationellt där man får tillgång till det. Vi har bostadsbrist. Vi har långt att resa till jobbet. Distansarbete blir viktigare och viktigare. Och de här tjänsterna som vi alla konsumerar nu, det gör att det blir trångt i nätet. För att få en kickstart i det här, det är precis som hem-PC-reformen, så tror vi i alla fall att det krävs ett stöd. Och det kan det vara i form av ett rotavdrag eller bredbandsstöd. Men någonting behövs nu för att möta den här tröskeln som många villägare har. Sen tar vi några procent till. Investera, och det är en självklarhet, men investera effektivt. Och vi tror att det finns fortfarande mycket infrastruktur som man kan använda. Utnyttja befintlig infrastruktur, kanalisation, områdesnät och allt det som går att använda. Det finns både statlig och kommunal infrastruktur, och det finns en stor nätägare i Sverige. Och där måste alla bidra till användandet av den befintliga infrastrukturen. Sänk anläggningskostnaderna, det är dyrt. Utnyttja samförläggning, microtrenching. Se över grävdjup, gör allt vad som krävs för att sänka kostnaden. Och sen bygg hela områden på en gång. Mycket bra förslag nere i Skåne. Det handlar om att få ihop områden. Och det gäller även Telia då. Bygga områden i sin helhet och inte åka tillbaka till varje enskild villa.
Och för att åstadkomma det då, så tror jag att vi måste öka utbudet. Det finns för få operatörer som är där dag ett idag med sina affärsmodeller, med sina tjänster. Vi är en av dem. Och det finns skäl till det. De stora operatörerna i Sverige idag har egna transportnät, vill förädla tjänsterna i mycket större omfattning än vad som går att göra idag på många ställen. Och det här måste vi hitta en modell för. Och jag tar gärna debatten lite senare då, Anna. Men jag är av uppfattningen att Telias öppna modell inte fungerar. Det är för låga marginaler, det är för dåliga processer. Och för att få till det här så måste vi som har en infrastruktur idag vara med och bidra för att få upp penetrationen. Man måste kunna migrera in DSL-kunder. Man måste kunna flytta kunder. Det finns en kopparreglering idag i Europa som bygger på att man klättrar investeringsstegen. Man börjar med en wholesale-tjänst, man säljer en bitstream-tjänst och sen så går man upp och adderar mer värde. Så det tror vi skulle kunna underlätta för den här utbyggnaden. Hög penetration, får vi lägen att ansluta och använda. Då tror jag vi kommer ganska långt. Och som sagt, en ambition att gå över 10%. Så sammanfattningsvis då, att ha en realistisk bild av var vi står någonstans och hur svårt det här är. Det tror jag är helt nödvändigt. Och så sen vidta så kraftiga åtgärder som bara går. Marknad, operatörer och alla infrastrukturägare gemensamt. Tack.